Nu kommer den stora stunden när vi ska försöka hjälpas åt att bli riktiga studenter. Vi står upp. Och tillsammans utbildningar vi ett fyrfaldigt leve. Fyrfaldigt leve alltså för alla nybakade studenter. Ni leve! Det naturvetenskapliga programmet NV3 genom en fanfar. Så, då var det dags för TE3, fanfar. Efter naturvetarna och teknikerna så går vi nu vidare med HR3 som kommer att följas av industriprogrammet som sagt var. Okej. Här kommer HR3 genom en fanfar. De är... Oh!
Nu var det dags för IPIN och HV3 fanfar. Dags för fordonsprogrammet som kommer att följas av omvårdnadsprogrammet, och omvårdnad följs sedan av estetiska programmet. Så varsågod, fordonsprogrammet, alla tre inriktningarna, transport och personbil och maskin. En fanfar för fordonsprogrammet. Från Prästerud på gång, nämligen OP3, omvårdnadsprogrammets tredje årskurs, och vi ger dem förstås också en fanfar. För esteterna att göra entré här på trappan, och vi börjar förstås med den första klassen ES3A, och med risk att låta tjatig så säger jag fanfar. Dessa esteter lämnar scenen, och det kommer den andra estetklassen, ES3B, och förstås samma med dem, fanfar tack. Friska slag, och det ljus
Ja, då var det slutligen dags för de tre klasserna inom samhällsvetenskapliga programmet. SB3A, B och C. Och vi kommer förstås börja med SB3A. SB3A kommer nu och de får en fanfar. SB3B var det dags för nästa gång och samma namn, ge SB3B en fanfar. Ja, nu har jag fått njuta av 13 olika klassers magnifika sångförmåga och vi avslutar med den bästa av dem alla förmodligen, nämligen SB3C. En fanfar för SB3C. Vi
true. It's about a girl that I once knew. She took my love, then ran around with every single guy in town. Want me around, but now I'm back
to let you know that I can really shake them down. Push.